Wow. Välkommen till det seriösa avsnittet av Wheel of Games. Idag ska vi inte skämta någonting. Vi ska vara stela, vi ska vara tråkiga. Är ni med mig? Ja! Som vanligt så börjar vi med att välja ut vilka som ska spela. Lag grön. Oj, var det tyst. Har någon dött eller? Ja, det är jag eller... Vem vill ni ska tävla? Vi sparar det bästa till sist, tycker jag. Mr. Whippet! Jag tar den. Hur känns det? Vad hoppas du på för spel? Alltså, det spelar egentligen... Det är så lätt! Kan hålla käften? Minecraftisen har valt Whippet, den snyggare häften från Fig Whip med humor till 1000! Men kommer han kunna skämta till sin seger idag? Lag röd! Ja! Vem ska tävla? Vårt hemliga vapen! Kom igen! Mr. Monkey! Mr. Monkey! Vad har du att säga? Eftersom det här är seriöst avsnittet av Wheel of Games så ska jag intervjua dig nu. Hur känns det att vara med? Jag förstår ingenting. Jag kan inte apska. Vad hörde vi där borta? Vad hörde vi lag grön? Vad tror ni? Vad säger ni? Jag tycker han påminner om waffelknugen lite. Vad får du att tro det? Waffle! Det är såhär hånleende när någonting i ansiktet som gör att det är liksom... Oj. Waffel! Jag visste det var du. Hur känns det? Det känns jävligt bra. Okej, FPS:arna valde den godaste våfflan från Norrland, Waffelknugen! Han har energi för ett helt maraton. Men kommer det att leda till att tappa fokus i dagens strid? Han har gjort en kanal tillsammans med Figgen, det är liksom lika med... Jag visste ingenting om Figgen när vi gjorde den kanalen. Med Figgen. Drama! Okej, det är dags att bestämma straffet. Det är laget som förlorar ska få göra ett straff. Nej. Och vilket straff det blir, det ska vi veta nu. UFO? Ska vi välja straff? Dra ett straffkort. Äta ett rått ägg. Äta ett rått ägg! Okej, Chris, hur känns det? Du ska äta ett rått ägg. Ska du? Ja. Nej, alltså... Ska göra det? Ja, men jag kan göra det. Okej. Det är inget problem liksom, det är ganska gott. Så du är säker på att du kommer vinna då? Ja. Ni förlorar ju förra, men vi får se. Lag röd! Kan ni äta ett rått ägg om ni måste? Vi ger det till Stamsite. Det behövs lite protein på hans armar. Jag kommer donera mitt till Stamsite faktiskt. Stamsite, vad har du att säga om detta? Tror du på Chris? Nej. Nu går det för långt där. Vad är det för äggstrål? Okej, det verkar som ingen tror på Chris. Chris, det verkar som att du redan... Ja, okej. En tror på Chris. Ja, jag tycker att han kan göra bra jobb ibland. Så att... En av 100 gånger. Jag tror att det här är den 100. Jag är lite äggsalterad. Wow! Okej, nu ska vi se vilket spel de ska spela. Wow, nu kör vi! Okej, spänningen är olidlig. Vilket spel blir det? Oj, jag snurrar. Oj, många varv. Oh! Towerfall! Vad fan? Du ska spela Towerfall, hur känns det? Det känns skitbra, jag vet inte vad det är för spel, men det är säkert skitkul! Chris, du ska spela Towerfall! Hur känns det? Jag vet inte vad det är! Vet någon vad det här är för spel? Det är världens bästa spel! Är det typ Tower Defense eller? Är det torn som faller? Okej, någon sa att det var torn som faller. Hur känns det? Det känns bra, jag är taggad. Är det en våffel du möter? Som en kaktus. Som en kaktus. Kommer du punktera våfflan? Jag kommer punktera våfflan. Här kommer punktera våfflan. Jag ska ge järnet! Det är dags för game time! Mot Green Room. Dags för Towerfall! Spelet kom 2013 har släppts till PlayStation, ett indie-spel som har den klassiska 8-bitar-känslan. Först till 10 kills vinner. Låt fighten dra igång!
Matchen har börjat. Kom igen, kom igen. Okej, vem är jag? Där, hopp, hopp. Oj, nej, jag dog. Ja, det är fint. Nej, vad gör du? Vad? Jaha, det var jag som tog det där. Men vad fan? Det var jag, det är repris. Lugna ner dig. Jag trodde att vi körde igen. Ah, kör då, continue. Okej, kan man skjuta någonstans? Nej. Nej, Nej! Det fick du! Han! Skippa den här skiten! Men nu, mina damer och herrar, är det dags för... Destruction Guard! Destruction Guard! Okay. Tompan, du ska följa kort. Ja, ja! Tompan, det är bra till honom. Ge dem ett bra! Inte det. Vad står det? Styr ämten som ni vill. Wildcard! Customize ämten! The challenge, the wildcard! Kör! Vad ska han göra? Berätta mig! Jag har en idé! Tiden går! Tiden går! Klä honom! Se till vad ska jag göra! Stämma själva! Ja, men det är mer att vi gör här. Kom överens! Ni tappar tid! Ta en chokladboll! Plocka ur den i paketet. Smeta sakta in i hans ansikte. Ja, kör! Yes, Viking, chokladboll. Tiden går! Go! Oj, fick mot foten. Nej! Nej! Oh, nej! Gå härifrån! Fan också! Round 7. Okej. Ja! Nej, men det där är inte! Vad tror ni om Chris Chans nu med det här wildcardet då? Det där stärker bara honom, han älskar chokladbollar. Fast han är ju väldigt lättpåverkad, alltså han är dålig. Bolla! Yes! Ja, det var jag som... Vad hände där? Vad hände där? Vänta, hela kontrollen blir gegg i ditt gamla shit! Snurr! Så kan det gå! Nej! Ja! Nej! Ja! Vad får du det där? Han blir typ mer taggad av det. Fattar du? Ja! Vad är det där? Han står bara där och krampar. Viking, ut med dig! Du dog flera år sedan, du finns inte ens kvar längre. Nej! Yeah! Du är ute! Lägg dig. Det fick du! Jag leder med. Vänta lite bara. Kan jag få lite papper? Du ser väldigt trevlig ut. Du! Okej, nu kör vi. Kan man hässa under de där stenarna upp på något vis? Oh shit! Kom on. Jag vet inte, kanske tar. Står du bara där och väntar eller? Åh nej! Jag var typ låst på något vis. Ja, jag kan inte röra mig. Det är dags för nästa! Destruction Guard! Destruction Guard! Stamsight, du får välja. Fel. The Cleaner. Det kan hända att man glömmer bort att städa när man spelar. Därför kommer nu städaren för att dammsuga och göra rent. Splay kan inte stava. Dammsuga och göra rent. Det finns inga kommentarer. Eller dammsuga, jag vet inte. The cleaner is on the way. Tiden tickar. Vad har du lärt dig det där? Ja, golf. Oh, ja, kolla här. Kom nu. Åh oh, nej, jag har ingen skott kvar. Ja, jag hittar pil. Oh! Nej! Ja, nej! Yes! Den här jävla förbannade kokosbollen! För jag förlorade ditt linje, jag dödade mig själv. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja. Åh, nej. Ursäkta, kommer han från städfirman? Har lite problem här. Nej! Ja, det är väldigt skitigt här nu för bort tiden. Därifrån! Känner jag, oj! Fan, det suger ganska bra det här. Oj, ja, Woffe klarade ganska bra. Vad säger ni, Emma? Ja, han har bananen. Han har bananen. Han har tappat bananen, men den är där. Nu måste han hålla frestelsen. Håll dig fokuserad, Woffe. Åh, den... Yes! Men det är svårt... Nej! Fan! Nej, hallå! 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 Tap out! Tap out! Tap out! Tap out! Det är spånen! Jag vet inte ens vad de spelar! Det är jävligt spännande! Det är Towerfall, det är världens bästa spel! Men det är spännande! Chokladbollar här. Ja, men... Vi kan bort det här skiten. Men... Booja! Dagens vinst! 10-0! Nej! Nej! Ja! I'm the king. Kan du ta bort den kokosbollen som du vevade? Vi har en vinnare och det är slutstädat.
Weapon! Hoffel, du förlorar mot en man med bajs i ansiktet. Hur känns det? Hur känns det, sa jag? Ha! Ja, måste, någonting måste ju gå bra för honom. Jävligt förbannad när han ägg. Jag gav honom den alltså. Jag är rätt sugen på ett ägg faktiskt. Jag känner mig lite hungrig, vi har inte fått någon lunch på spelet. Lagröd, ni ska käka råa ägg. Råa ägg! Multi, multi, pluralis, pluralis. Laggrön och tjänster, ni trodde inte på Chris, men han tog det. Jag tror att jag alltid trott. Du var den enda som trodde på Chris och du hade rätt. En av 100 chans att han vinner och det här är den 100:e och det känns så skönt. Och det blir inga ägg. Nej, åh, vad gott det är inte äta ägg. Det är jävligt gott att inte äta ägg. Offel, röd i ansiktet och på tröjan, en riktig sopa och snart ägg i käften. Hur känns det? Det känns för jävligt alltså. Nej, det känns inte bra. Jag hade en ledning där på 4. Jag tappade den. Jag gjorde självmord och man får inte göra sånt i såna här viktiga matcher. Självmord är inte bra när man spelar spel. Nu känns det att jag skulle behöva självmord. Men det blir ett ägg istället. Ja då. Ja, det är med skit i ansiktet som Whippet går segrare i denna strid. Nu ska det väl bli gott med ägg för FPS-arna. Eller? Va? Vad tror ni? Det var allting för Wheel of Games för den här gången. Här bakom mig så njuter de av lite råa äggdrinkar. Det var Hassnutten. Glöm inte att likea, prenumerera på Splay Gaming. Så ses vi igen alldeles strax för det kommer mer galna episoder. Ja då. Mumsilibabba. Mumsilibabba. Åh, gud, vad gött det. Kom igen! Åh, vad fan! Är det frigående höns från Götet där? Åh, gud, vad gött det. I dagens dag. Vi testar. Har du någon problem? Edvard Bloms nya specialare. Ja, det går det alltså typ. Sådana här de dricker på slottet, fräscha grejer. Fräscha en flisumpa.